vart med när mina barn föddes, och det tyckte jag var en god gärning för mig. Säg till när du är färdig, Anorak. Jag tyckte precis att jag såg dem alldeles för en stund sen. Jag får ringa Robert. Jag kommer, Anorak. Hej Robert, det är jag. Hur mår du? Jo, tack, jag mår också bra. Fast det var inte därför jag ringde. Nej. Kommer du ihåg vad vi la russinen när vi lekte gömma russin sist? Ja, men tänk efter, Robert. Ja, vi håller på att starta en hemlig klubb och då behöver mekaniklåda. Ja, titta, där ligger de ju. Vad bra. Hej då. Nej, det är hemligt, Robert. Ja, men... Jo, jag saknar dig också, Robert. Men nu ropar Anorak. Han är färdig nu. Mm, vi hörs. Puss, Robert. Så, nu ja. Lilla gubben. Nu ska du få torra byxor på dig. Och sen ska du få svälja ett russin. Ja. Varför då? Ja, men det måste alla göra. Alla som är med i klubben. Och sen ska vi ha hemliga namn. Och jag ska heta Paddy. Du kan få heta Teddy. Mm. Och Snigel, vad vill du heta då? Freddy kanske? Ja. Och Hugo. Hugo, du kan heta Bobby. Det är också snyggt. Och Branka, vad ska vi hitta på till dig? Betty, det är fint. Va? Vill du heta det? Ja, men het det då. Branka kan lika gärna heta Freddy. Eller hur, Branka? Ja, det kan hon. Och så måste ju klubben ha ett namn. Vi tittar på en film. Så bestämmer vi det sen. Hejsan, jag heter André och det är jag som smaskar på en glass. Senapschimpanserna vill också ha, men det får de inte. Det finns bara en enda schimpans som får äta glass och det är min syster Hanna. Nu ska jag berätta hur det är att ha en apsyster. Min mamma och pappa arbetar i en djurpark. Här är min mamma. Hon säljer lotter och sen kan man vinna leksaker. Och här är pappa. Han är djurskötare. Han ger djuren mat och så ser han till att de trivs och har det bra.
En morgon upptäckte pappa att schimpansen Emma hade fått en liten baby. Babyn var pigg och frisk, men Emma var sjuk och orkade inte ta hand om sin baby. Så då fick vi ta hand om henne istället. När jag vaknade på morgonen låg en liten schimpansbaby i min gamla spjälsäng. Men där blev hon inte kvar länge. Hon klättrar bättre än vanliga bebisar. Nu leker vi med varandra varje dag. Hanna är väldigt klåfingrig. Mina leksaker får aldrig vara i fred. Och inte mammas gardiner heller. Nej, Hanna! I djurparken finns ett tivoli. Dit brukar vi gå när mamma och pappa är lediga. Då får Hanna följa med. Vi åker karusell och massa annat. Det är jättekul. Hanna ska bo hos oss i minst ett år. Sen ska hon flytta tillbaka till schimpansfamiljen. När de andra schimpanserna ser att Hanna får åka karusell och äta glass blir de avundsjuka. Ledarhannen Bassi blir så arg så hon kastar grästorvor och stänker vatten på oss. När vi är i djurparken kommer det alltid en massa barn som vill klappa Hanna. Då blir hon så trött så hon somnar. Men nu ska vi gå hem för det är snart dags för Hannas välling. Först måste vi byta blöjor för här luktar pyton. Jag hjälper till med Hanna, fast ibland blir hon jättesur och kan allt själv. Jag får inte mata henne. Titta så hon håller flaskan. Ibland verkar det bra att vara schimpans. Hanna behöver inte borsta tänderna som jag måste. Kvällarna sitter hon med hela familjen. Hon vill bara pussas och kramas hela tiden. Typiskt tjejer. Och när jag ligger framför tvn så får jag aldrig vara i fred. Då kommer Hanna och nyper mig. Och det är ju jätteont, för hon är starkare än man kan tro. Men vi gillar varandra väldigt mycket och ibland vill vi sova i samma säng. Fast Hanna kan inte låta bli att störa mig. Men det
gör inget att hon busar. För så är det att ha en schimpans till lilla syster. Godnatt då, så gott. Vi ska hålla på med klubben nu. Och då ska vi stå på ett ben och säga något ovanligt och hemligt. Och sen ska vi lova någonting också. Vad sa du, Snig? Vet du? Ja, vi kan lova att alltid vara snälla mot dem som är mindre. Bra, Snigel. Och sen måste vi hitta på att säga något ovanligt också. Robert kanske. Säg något ovanligt, Robert. Varför det? Men det kan jag inte säga. Det är ju hemligt. Vilken bokstav är den ovanligaste du vet? Y. Eller X. Ja, bra. Hej då! Y. X. Yxi. Kaxi. Yllebyxa. Ja. Yxi, kaxi, yllebyxa. Fem små yglor. Det är vi alltså. Lovar och svär att alltid vara snälla mot dem som är mindre. Ugglor? Nej, yglor. Vi är yggliga. Extra snälla alltså. Det är det betyder. Fast det förstår ingen. Och det är det som är så bra. Fast för säkerhets skull kanske vi skulle klä ut oss lite också. Vi kan titta på mjölktandsmössen medan vi gör det. Gissa vem som tappade en tand idag? Jo, Agnes. Det finns bara en sak som Agnes barnvakt tycker riktigt illa om, nämligen möss. Får jag den genast, Agnes? Men mamma sa... När din mamma inte är hemma så är det jag som bestämmer. Om du lägger den där smutsiga tanden under kudden så kommer... Möss! Hjälp! Hjälp! Som tur var hörde Edvard Stadsmus Kristins rop på hjälp. Max, att du inte är från trakten. Stå inte så där. Hjälp mig ner! Från sagolandet, va? Ska du hämta Agnes mjölktand? Akta dig för barnvakten. Va? Barnvakten. Hon sätter fällor. Hon hatar möss. Tandmössens drottning Elsa blev rasande då hon hörde talas om Agnes barnvakt. Jaså, den dumma människan hatar oss. Ja, ers majestät. Vad gör hon där? Hon är inte flickans mor. Hon ser efter Agnes då mamman är borta, ers majestät. Hon är väldigt sträng. Hon tog med sig tanden. Oh. Så vi kan inte... Va? Vad menas? Ni kan visst hitta tanden ikväll. Och som present? Oh.
Kristin och Martin hittade Agnes hus med hjälp av en härlig doft. Åh, Martin, min favoritost, vilken härlig doft. Så snällt, någon vill överraska oss. Akta dig för att äta det där. Rått gift. Åh, så hemskt. Ni ska hämta en mjölktand. Men vi vet inte var den är. Hon har nog slängt den i papperskorgen. Kom nu. Hjälp mig leta, Martin. Vad är det? Har ni aldrig varit i en papperskorg? Okej, kolla. Jag hittade den! Hjälp! Edvard hittade alltså tanden, men miste nästan svansen. Kom nu. Tack. Presenten var en trevlig överraskning för Agnes, men otrevlig för barnvakten. Agnes, om du inte stiger upp genast får du smisk. Vad pågår här? Mamma! Ja, det ska jag bara säga, frun, att jag tänker inte stanna en minut till i det här huset. Jag har än en gång hade tandmössen klarat sin uppgift galant. Nu måste alla svälja varsitt russin. Så. Där. Och sätt inte i halsen, Anorak. Ja, visst då. Teddy. Förlåt, Anorak. Men klubben måste ju ha ett namn också. Yggeliklubben. Nej. Det kan nog väcka misstankar. Y-klubb. Ja. Men hur ser ett Y ut? Vet du det, snigel? Robert, han vet nog. Robert, hur ser ett Y ut? Ett streck. Med två armar. Så menar du. Hej då, Robert. Sträck och två armar. Jag sätter på ett par händer också. Så ser det lite snällare ut på något vis. Så. Titta. Det här är klubbmärket. Ett sånt vill ni ha, va? Nu skulle vi bara ha någon att vara snäll emot också. Mot varandra. Ja, men det är vi ju redan. Det skulle vara roligare att vara snäll mot någon som inte är så van vid det. Vi tittar på en film, så kanske vi kommer på någon. Thank you.
har ju glömt Olle. Han är ju liten. Olle. Olle. Han har väl inte gått upp på vind? Nej, det brukar han inte göra. Vad var det? Nej. Olle, sitter du här och spelar piano? Titta, snigel. Vi ser han ensam och ledsen nu. Du kanske ville höra mig sjunga något för Olle. Det vill han, snigel. Ibland när du är ledsen och trött och sur och arg och helst vill börja bita som en stor och ilsken varg, då kommer några ygglor till dig och säger fly. Och inte gör det dem någonting att du är blyg. De vill att ni ska leka och plötsligt får du se en humla och en reka och en hund som dricker te. Du vill nog gärna vara en av dem förstås såklart. Och vågar du så blir det kanske underbart. Rygglorna har bakat och tårtan den är klar. Och räkan bara skrattar och hunden är så rar. Vi leker hemska drakar och alla får en svans. Och sen så bjuder humlan upp till disco dans. Och sen så bjuder humlan upp till disco dans. Nu blev du väl glad. Titta, snigel. Vad glad han ser ut nu. Vilken tur att vi kom ihåg honom, snigel. Kom ihåg. Just det. Rogga fyller år om ett par dagar. Vilken tur att jag kom ihåg det. Undrar om Rogga är större eller mindre än jag. Det spelar ingen roll. Han vill nog helst ha något som jag har gjort själv, tror jag.